to go up there, so we have a special price. Yeah. Actually, it's 1,050 one person to go to the rooftop and 24th level. So right now it's about 765 baht. Yeah, per we know. person. We read. Also, Yeah. if some people who like 60 years old already, so we have like special price for 250. Okay. Yes. 50. No, not really. Yeah, and also we have a soft drink for free in this price. Okay. So soft drink and a 100 Thai baht discount for another beverage. Okay. Yes. Yeah. And total for 5 for adult, 1 junior is Pay with the card? Yes, Visa, Master. Oh, this is Amex also. It's no problem. Dåliga de är på Amex överallt. Sånt här ställe borde verkligen ta Amex. Vi ska på Det är 220 kronor per person. Det är inte så farligt tycker jag. Security check här innan man går in. Safety. Ja. Ja. Chris. Jag snurrar. Här var ju bara. Här var spacen. Jobbigt för han. Ja, ja. Och det kan... Kom igen nu. Okej. Det här är ju schysst. Vi kan ju, när vi går ner sen kan man ju ta några bilder här. Vi fokuserar på att gå upp då, det verkar ju lugnt alltså. Jag ska stoppa för Sabrika. Okej. Kaffekaffe. Det är en hiss upp här. Det kan ju vara lite ballt att åka hissen också. Sabrika. Sabrika. Cleaning in progress. Okay. Helt fritt i luften. Just. Det var lite stressigt där nere, men det här var värt det. Så det här är drinkarna som man får i biljetten. Oj, kaponka. Flyt vi hade. Det måste ha varit stängt eller någonting. Det öppnat igen. Ja. Let's go straight and exit this way, please. Kaponka. Up, exit. Kaponka. Kaponka. Vad är det här? Finish เขาคูปองครับ 30% off Ja, kaponka.